Här har vi då Kajsa Ivarsson och Vilma Johansson från Hedekas. Och de heter också Team Hedekas. Och det är Pony SM i Team Chasing på Katthagen utanför Skara. Nu vi se. Starten har gått. Det såg bra ut. Där ja. Dubbelkrysset. Det var enkelkrysset. Och så ska de ner och så vänder de och så ska de ta denna fina häcken här tillsammans. Det gick ju jättebra. Och så follan. Där var de inne samtidigt. Det gäller att hålla ihop teamet. Nu vi ser så var det lilla krysset. Och så ska de bort där. När de får grenar i ansiktet och så ner mot vattenhindret. Det är där nere bakom... Ja, ni såg dammolnet i alla fall. Det är inte så mycket vattenhindret, det kan jag ju säga. Jag vill se om de dyker upp här borta någonstans alldeles strax. Det brukar inte ta så lång tid. Där kommer de. Där är det full fart. Dammet yr. Ska de hoppa lite där igen på hemvägen? Där fick de nog hoppa. Det syns inte mycket. Det är inte så högt. Och så gäller det att hänga med här. Där var... Oj, jävlar, det gick bra. Väl samlat team skulle jag vilja säga. Och där... Jag tror de får en bra tid med. Det ser ut att bli en väldigt bra tid tror jag. Där var de i mål. Ja, tackar vi Team Hedekas för detta. Ska vi zooma ut lite så.